Nummer 12, eh, matte 2C, diagnos 1. Y, y är lika med 3x-7, minus sju. är vinkelrät mot en linje genom punkterna 4 och A, och sen negativt 2 och A. Bestäm talet A. Mm. Ska vi titta? Eh, om vi kan göra så här. Vi har i, nej, vinkelrätt betyder att K1 multiplicerat med K2 är lika med negativ 1. Och K1 är 3 multiplicerat med K2 är lika med negativ 1. Så den K som vi letar efter är negativ en 3. När jag är klart med den så kan jag använda den här punkten, Enpunktsform om ni vill. Jag kan ta en annan penna. Fari. Ja, kanske den. En annan penna då. Så har vi en punktsform jag vill använda, så har vi i subtraherar med 1 eller i 1 skriver jag en punktform. k multiplicerar med x minus x1 i parentes. Så i minus 1 är lika med k som är negativ en tredjedel multiplicerar med eh, vad blir det? x minus negativ 2. Så i är lika med Minus 1 är lika med negativ en tredjedel. Multiplicerar med x plus 2. där är också parentes där. Eh, jag vill bli av med 3. Så multiplicerar jag hela med 3. Så jag måste multiplicera in. Så har jag 3i. Negativ 3 kanske. Ser jag negativ 3 så har jag negativ 3i. Och sen negativ 3 multiplicerar med negativ 1. Så har jag... Positiv 3 och sen den, de tar varandra så har jag x plus 2 Bara kvar i höger led. Minus 3 där eller minus 2 där. Nej, minus 3 ser vi. Minus 3 där, det är bättre. Så vi har negativ 3i x minus 1. Och vi skulle leta efter a. Så a är vår y just nu. Så här är y, det här är x. Så har vi y som är a. Så negativ 3a är lika med 4 minus 1. Så negativ 3a är lika med 3. Då vi med negativ 3. Då dividerar vi med negativ 3. So 4V, o, oh, je negativ et.